Man har en telefonstolpe och då ritar man den själv. Den står ju egentligen i den här punkten, men vajrarna ger stöd ifall det till exempel skulle blåsa. Representera kraften i varje vajer i kartesisk vektorform. Och kartesisk betyder bara x, y, z. Så får vi försumma stolpens diameter. Det är alltså en kraft i vajer A. Och den här kraften är kraften som är på stolpen från vajern. Höjden till punkten A kan vi rita så här. Och här var alltså x och y. Sen börjar det bli lite trångt att skriva in. Och då kan man göra små pilar. Så när du gör det på tentan så kan den som rättar läsa vad du har gjort. Det är svårare i tre dimensioner att rita bra än i två dimensioner. Många av uppgifter är i två dimensioner på grund av symmetrier. Men vi kommer ha några uppgifter om tre dimensioner. Så krafterna i belopp var givna. Och vi ska alltså från det skriva dem i vektorform. För att göra det så måste vi pricka in de här punkterna i vårt koordinatsystem. Så punkt A till exempel, x lika med 0, y lika med 0. På samma sätt punkten B, och så är 5,5 meter upp. På samma sätt är D 2 meter i x-led och minus 3 meter i y-led. Så de här koordinaterna kan man gärna ha på ett kladdpapper, men nu ska vi skriva upp dem med våra basvektorer. R, A, C, då ska man ta koordinaterna i vektorform för C och dra ifrån koordinaterna i vektorform för A. Vektorkomponent är ett ord som används kanske mer allmänt, men jag säger ibland komposant. Det var minus 1 till punkt C, men det är 0 i x-led till punkt A. Det var 4 y-led till punkt C, men det är 0 i y-led till punkt A. Ta hela tiden punkten C minus punkten A som är den vi började pilen från. Så samma sak i z-led. Och då har vi svaret på våran positionsvektor, RAC-vektor. Det är viktigt att få till de här pilarna rätt. Det här är en vektor och den uttrycks i de här vektorkomponenterna. Och nu ser vi varför den här parentesnotationen jag skrev på mitt kladdpapper inte var så tydlig. För det här säger vi verkligen att det är den här basvektoren vi jobbar med, x, y, z. Det är kartesiskt efter Cartesius. Jag skriver enhetsvektorn med en hatt här. Ibland så ser man till exempel i Mathematics Handbook E som heter enhet och inte hatten. Jag tycker det här hatt är ganska praktiskt. Så det här är en vektor. Den har tre komponenter, x, y, z-led. Men beloppet är hur många meter är det här från till dit? Det säger inget om vilken riktning, bara hur lång den här vajern är i meter. Så beloppet är Pythagoras i tre dimensioner, minus 1 i kvadrat, plus 4 i kvadrat, plus minus 4 i kvadrat. Och så roten ur det. Och vi säger att hade vi inte tagit roten ur så hade vi fått meter kvadrat. Så det är fel enhet. Och avrundar man blir det 5,8. När man redovisar mellan steg så kan man avrunda eller inte. Man behöver inte hålla på att skriva upp 1000 decimaler, men man har kvar den siffran för vidare räkning. Så nu när vi har beloppet, hur långt det är från A till C, det är 5,8 meter. Då ska vi ta reda på riktningen som en vektor. Man får en riktningsvektor som i boken betecknas som u-vektor AC genom att dela med beloppet hur lång den är. Om vi tänker efter så ser vi att det här är dimensionslöst. En ren riktning. Vi tar RAC och så delar vi på 5,8 meter. Meter tar ut meter och vi får något som bara är en riktning. Minus 1 inom talet i avrundad i redovisning till 5,8 blir det här. Så kan du själv räkna ut J och K, komposanterna här. Den här riktningsvektorn U betecknas ibland R hat AC istället. Så hur som helst, det här är en vektor som visar en riktning och den är enhetslös. Nu ska vi använda den här riktningsvektorn för att specificera kraften i varje vajer i kartesisk vektorform som uppgiften. Så vi tar bort det här för att få lite plats. Och sen ser vi att det som står här är ett belopp. Det står ingen vektorpil här. Så det vi gör nu är att vi tar att vektorn FAC är beloppet gånger någon riktning. Och riktningen är den här som jag räknar ut. Som jag sagt förut, en vektor är belopp och riktning. Så nu gånger jag bara ihop det här och det ursprungliga talet vi hade här. Så blir det minus 43,5. Och det har enheten Newton. Därför att det hade Newton där och ingen enhet här. Så nu är det verkligen att det är 43,5 Newton i minus x-led. Vad betyder det igen? Jo, minus var ju att den här vektorn pekar lite grann in i skärmen här. Därför att det är minus, du ser det här från till dit. Så den pekar lite bortom den här linjen som är x lika med 0. Och det här är svaret. Så det behöver vi göra nu är att räkna ut alla de här komposanterna. Så räknar också komposanterna i den här vajern så är det klart. Så för att sammanfatta, det var en viktig del av uppgiften att rita en bra figur. Att rita så att man ser allting, då kan krävas ett par försök. Och sen så skulle vi få ut en riktningsvektor. Och då var det den här. Och den här definitionen står i boken. Så kör du fast och går du tillbaka till det kapitlet och läser lite. Och så ser du den här formen. Och så finns det också lösta exempel där de gör det. Men vi tar verkligen bokstavligen den positionsvektorn som vi har räknat ut från koordinaterna hos punkten A och punkten C. Delar med beloppet. Vi får den här riktningsvektorn som är dimensionslös. Och vi använder den. För att gånger med beloppet så får vi själva vektorn för den här kraften. Så notera att en vektor kan ha olika enheter. Positionsvektorn har enheten meter. Den här kraftvektorn har enheten newton. Men en vektor betyder bara någonting som har olika komposanter i två eller tre dimensioner.